Denna lathund visar hur ni skapar kontakter och kontaktgrupper i GS-mailen och fyller på de här kontaktgrupperna. Vi börjar med att starta Chrome. Gå in på mailen. Trycker på e-post och sen på kontakter. Så. Här uppe i sökrutan kan jag leta upp personer som finns i GS-katalogen. Alltså alla inom kunskapsförvaltningen. Inte personer som ligger utanför som andra förvaltningen. Så jag ska skapa en kontakt med någon här som jag ska leta upp. Jag trycker och skriver Anneli Rosén här tar vi. Så kollar vi så att det inte är EDI-adressen utan det är GAF-adressen. Klicka på. Få upp den. Trycka på den här ikonen. Och stänger den. Nu har Anneli lagts här som en kontakt till mig då. För att skapa mailgrupper eller kontaktgrupper så ska man klicka här på skapa etikett. Google har valt att kalla det för skapa etiketter då, istället för mailgrupper eller kontaktgrupper. Så vi klickar på det. Så får vi döpa den till någonting. Okej. Okay. Så ligger den där. Sen gör jag helt enkelt så att jag för muspekaren över Anneli här. Går ut till de här tre prickarna. Får jag upp de etiketter jag har. Klickar i henne på de etiketter jag har henne. Jag vill ha henne i den. Och jag vill ha henne i den. Kom sen att det kommer upp bockar här. Utanför. Klickar någonstans utanför bara. Så försvinner den. Så jobbar maskinen. Anneli har lagts till i två etiketter. Ser man även här i parentesen hur många personer som ligger i varje grupp eller i varje etikett. Jag kan gå tillbaka till min mail. Klicka på skriv. Och så börjar jag skriva namnet på etiketten då, som jag döpte till Ola testar. Här är den etiketten. Och med de personerna som ligger i. Klicka på den. Skriv mot mig. Och så vidare. Och trycka skicka. Så det är så man skapar kontakter, etiketter och fyller på etiketterna.